Okej, då kör vi. Idag ska vi göra en kodkarta. Den här kodkartan tänker jag göra tillsammans med en av mina kollegor, Samuel. Och ordet karta kommer från japanskan och kan benämnas som rörelsemönster. Används mycket i kampsporter och annat, där man genom att öva in olika rörelsemönster om och om igen övar in dem så pass väl så de sitter i ryggmärgen. Det är liksom hela poängen med den här övningen. Och kodkarta är ju någonting som myntades av Dave Thomas, som var en av de som författade The Programmatic Programmer. Och hans mening var ju då att man skulle skriva små enkla program om och om igen för att lära sig tekniker och lära sig att behärska språk, både behärska dem bättre och att lära sig nya språk genom att skriva de här och skriva bra, enkel, testbar kod. Och vi kommer att spara de här kodkatas under mitt GitHub-repo som jag har kallat för Kata och ligger på github.com kalasbuffarkata. Och vi kommer att skapa en branch där som heter Fizzbuzz som de här filerna kommer finnas under. Projektet som sådant är uppsatt så att det innehåller de filerna man behöver för att göra kartan. Och branscherna kommer att ligga som svar på respektive karta. En av filerna som ligger med i repot är ett testskript som jag har skrivit. Mycket enkelt, ett bash-skript som gör en loop om och om igen. Där den kollar om något Python-skript har modifierats med iWait. Och sedan kör den docktest i Python på alla Python-skript när något har modifierats. Och det är det vi kan se till höger, som jag redan har startat här då. Och nu väntar det på att det ska ske en förändring i vårt Python-skript. Så då går vi över till Fizzbuzz-skriptet som vi har satt upp. Och här har jag börjat med att definiera längst upp. Behöver man inte göra om man kör det genom Python-interpredatorn. Men nu kan man också köra det här skriptet som ett rent konsolskript om man vill i Linux. Då behöver man definiera längst upp vilken interpretator som ska kompilera skriptet och förstå sig på skriptet. Rad nummer 2 fick jag lägga till för att jag använder Å, Ä och Ö som är Unicode-tecken. Och det får man inte göra normalt sett, utan då behöver man säga att jag använder UTF-8 encoding för att få göra detta. Och enda anledningen var att jag ville ha en kommentar med beskrivningen om vad vi ska göra. Så beskrivningen är alltså: givet en siffra ska man returnera en siffra. Om inte siffran är en 3, för då ska man returnera fizz. Om inte siffran är en 5, för då ska man returnera buzz. Om inte siffran är delbart med 3, för då returnerar man fizz. Om inte siffran är delbart med 5, för då returnerar man buzz. Om inte siffran är delbart med 3 och 5, för då returnerar man fizzbuzz. Om inte siffran innehåller siffran 3, för då returnerar man fizz. Om inte siffran innehåller siffran 5, för då returnerar man buzz. Om inte siffran innehåller både 3 och 5, för då returnerar man fizzbuzz. Så några exempel skulle ju vara 3 som är 3 och delbart med 3 och innehåller 3. Likaså 5 faller på många av de här fallen. 15 är ju delbart med 3 och 5 och innehåller 5. Och sen har vi då siffran 53 som innehåller både 5 och 3 men inte är delbart med varken 5 eller 3. Så här har vi lite några exempel på tal som skulle kunna inträffa här. Så då tänkte jag, då börjar vi. Här har vi ju då en definition av en funktion som vi kallar för Fizzbuzz. Denna definition är ju någonting som är körbart. Tar ett nummer. Och det den gör för närvarande är pass, det vill säga inget. Nupp. Så då tänkte jag skulle lägga till ett test.
Och vi använder då doctest. Doctest är ju ett ganska trevligt verktyg där man kan lägga till tester rätt upp och ner i kommentarer. Och det gör man på så vis att man startar en kommentar här. Och i kommentaren så lägger jag till 3 stycken större än tecken som ser ut ungefär som en prompt och säger att nu ska vi köra någonting. Och då kör vi FizzBuzz med en 1. Och om jag skickar 1 till FizzBuzz så förväntar jag mig också att ska få tillbaka en 1. Om man då sparar detta skriptet så ser vi då på högersidan här att nu fungerar inte testet. Det här testet jag har skrivit är inte korrekt. Den förväntade sig att få en 1 men fick ingenting. Så nu tänkte jag skulle lämna över till Samuel att skriva ett svar på detta test.